är många som har kommit idag och jag är glad över det, för jag skulle vilja dela med mig av några tankar jag har om just det som bankerna pumpar ut till oss. Pengar. Jag tror att pengar från början var en teknologi som faktiskt förenklade folks liv. Gjorde så att folk kunde utbyta tjänster och varor utan att behöva just byta med tjänster och varor. Men i och med att pengar till slut var en representering för naturresurser, så var pengar till slut som en konstgjord naturresurs. Och kolla vart det har lett oss. Genom att använda artificiella resurser för att representera någonting som är verkligt. Världen idag handlar inte om vad som är verkligt, utan det handlar om det här pengatåget som tuffar vidare. Ingen vet vart det leder. Jag tror att pengar är beroendeframkallande. Jag tror att pengar är skadligt. Och jag tror att vi måste vakna upp till den verkligheten.